Uppgift 2451. Rita kurvan y är lika med 2 upphöjt till x. Var skär kurvans tangent i punkten 1, 2 y-axeln? Svara i exakt form. Okej, det första vi kan göra då är att vi kan med hjälp av miniräknaren skissa lite på den här kurvan. Skiss av kurvan y är lika med 2 upphöjt till x. Den skissen skulle vi kunna rita här. Vi har x och vi har y. Och vi kan sätta ut lite graderingar. Här har vi kanske 1, 2. Här har vi också 1 och 2. Vi kan se direkt att när x är lika med 0 då blir det 2 upphöjt till 0 och det blir 1. Och vi kan också se att när x är lika med 1 blir det 2 upphöjt till 1 som blir 2. Sen kommer den här grafen att fortsätta uppåt så här någonting. Jag skulle kunna rita den på miniräknaren också. Se att det verkligen stämmer. Om jag tar 2 upphöjt till x så ritar vi grafen till den. Då får vi en graf som ser ut som någonting sånt här. Jag kan tänka att utan att veta om det här är exakt i skalan så någonting sånt här. Y är lika med 2 upphöjt till x. Och det vi ska göra, vi ska jobba med en tangent till den här kurvan i den här punkten. Tangenten här. Det är tangenten i punkten 1, 2. Och vi ska hitta var skär den tangenten y-axeln. Så vi ska hitta den där punkten. Jag vet inte riktigt om jag har ritat det helt rätt där så jag väntar med att rita ut det så länge. Den där tangenten, den kommer ju ha som, om vi hittar en ekvation för den tangenten, då kommer den tangenten ha som k-värde derivatan för den här funktionen när x är lika med 1. Så ett första steg här kan vara att vi ska derivera den här funktionen och hitta vad har den här funktionen för derivata när x är lika med 1. Och för att kunna derivera den så kan vi skriva om den så här. Y är lika med 2 upphöjt till x. Och det är lika med e upphöjt till ln 2 upphöjt till x. Som i sin tur är lika med e upphöjt till x gånger ln 2. Och jag skulle kunna skriva så här att det är e upphöjt till ln 2 gånger x. Att jag har skrivit om den på det här sättet istället för 2 som bas har jag e som bas. Det är för att nu kan jag derivera den. Så får jag att y' är lika med ln 2 gånger e upphöjt till ln 2 gånger x. Jag skriver att det här är ln 2. Jag kan ha det kvar så här om jag vill. Men jag kan också att jag skriver om det på det här sättet. Det var framförallt för att kunna derivera den. Så den här biten här e upphöjt till ln 2 gånger x. Det var ju den som jag skrev om det här till. Så det här är gånger 2 upphöjt till x. Så det här är derivatan för den här funktionen. ln 2 gånger 2 upphöjt till x. Så y' när x är lika med 1. Ja, det blir ln 2 gånger 2 upphöjt till 1. Och det är lika med, jag skriver 2 först, 2 gånger ln 2. Att jag skriver det sådär det är för att jag vill visa tydligt att vad som hör ihop med själva ln-grejen. ln 2 gånger 2 upphöjt till 1. Jag kan skriva som 2 gånger ln 2. Och det här som jag har hittat nu, det här värdet, det måste vara den här tangentens lutning. Så.
Och vi gör nu för vår tangent. Kan vi säga att den har en ekvation. Det är en rak linje, så vi skulle kunna skriva den som att y är lika med kx plus m. Och vi vet redan att k är lika med 2 gånger ln 2. Det har vi hittat därifrån. Hur ska vi veta? Vi skulle behöva vi skulle framförallt vilja veta m-värdet. För det är ju m-värdet, det är ju det värdet då, y-värdet då linjen skär y-axeln. Så vi kan stoppa in en punkt. Stoppar in. Vi har ju punkten 1, 2 i den här ekvationen. Då får vi att 2 är lika med 2 gånger ln 2 som är k-värdet gånger x-värdet som var 1 plus m. Så jag fortsätter här. Då får jag att m är lika med 2 minus 2 gånger ln 2. Jag skulle kunna skriva att det här är samma sak som 2 minus ln 2 upphöjt till 2. Den där kan jag flytta upp dit. Så jag kan skriva att det här är 2 minus ln 4. Och m-värdet, ja det är ju precis y-koordinaten då den här linjen skär, y-axeln. Så även om jag vet inte riktigt om vi har ritat det här rätt nu, men det är precis det här m-värdet vi har hittat. Vi vill ju hitta, var skär kurvans tangent y-axeln, då kommer det vara en koordinat. Så svaret här blir, ja, x-värdet för den koordinaten det kommer vara 0. För det är ju här då x är lika med 0. Och y-värdet kommer vara 2 minus ln 4. Nu har vi svarat i exakt form. Där. Tricket var att vi skriver om funktionen som är upphöjt till någonting så att vi kan derivera den. Och så hittar vi derivatan när x är 1. Då får vi lutningen för den här tangenten. Och vi vill hitta punkten då tangenten skär y-axeln. Det är alltså tangentens m-värde som vi hittade genom att stoppa in på en punkt vi visste som befinner sig på tangenten. Då fick vi m-värdet och då har vi y-koordinaten för punkten och x-koordinaten för punkten är den 0. Så det var uppgift 2451.